Den här veckan är det rock på Idol, men på Idol-sajten så är det ta med fan rappas. Vi ska rappa på svenska. Yeah, feel the flow, y'all. Warning, this may contain stupid lyrics. And I'm not allowed to do this, actually. Varför ska man rappa? Ja, nej, bara jag texten då. Kommer den någon gång, eller? Yeah, yeah. För man vill ha vad man vill ha, man vill ha det nu. Om man ser en möjlighet så tar det kvittade hur. För det är tidigare ljud. Går ni med jäggar då smäller det bra. Ingenting är heligt för nu roffar vi åt. Och ska man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Men kom visa vilket tung. Lika dum. Ja, jag vill ha det bra som de. Rika har de med hänsynslär. Där jag ligger där. Och där är ditt. Och nu, alla vill till himmelen. Men man vill gamma en bindning. Men så inga frön. Man vill ha sin bit av kaka. Men väl äta den med. Folk vill ta tillbaka. Men vägar och ge. Jep, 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 jep. Jep, jag ska. Och jag ska göra vad jag gör. Och jag ska göra det gott. Och fortsätta till någon kom. Beröva min låt då. Moralen är död. Fan vad dåligt. Företagen tar över och de pratar en massa prat som man gör. Lyckor skit och man gör något test. Jag slår inte sin luft. Sanningen är nu med ett minne blott. Varje sak lägger till så försvinner något. Jag har dött mina damer och är här. Jag vill glömma jag ser grubbarna på tv. Säga de vill ha fred. Men länder får vill ju dö. Man vill kamma in vinningen. Men så ringa frön. Man vill ha sin bit av kakan. Man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka. Men vägrar och ge. You get that? Yeah. Come on, y'all.